i form av på den här, alltså det blir någon typ av semi nivå. Och försöker du genomföra en revolution med massa nya spelare. Vad som hände inför den här scenen, jag hörde att kurden fick lia och så här, att han blev kickad liksom. Bra band. Fortsätt! Nej! Ja!